kommer. Ja, det är Gustav Johansson tillsammans med Ted Göthberg. Men det är Gustav Johansson som har anledningen för Ted Göthberg. Sen har vi Ivar Andersson på en tredje plats. Han lyckas inte i den kurvan i alla fall. Han är lite ovanligt att se tre bakhjulsdrivna bilar som är anför fältet. En framhjulsdriven bana där. Den är lite blötare också. Understyr lite för dem i svängen. Han gör det för samtliga fem förare. Nu ska vi köra fem varv här. Så det är fyra varv kvar att köra när de passerar mållinjen. Och det är fortfarande Gustav Johansson. Han har skaffat sig ett par tre bilängdes ledning för... Yeah.